Hej allesammans, idag ska vi öppna Charlotte Tilburys adventskalender. Och den är väldigt lik, om inte identisk, förra året. Det här är en 12 luckors adventskalender ifrån Charlotte Tilbury. Och jag har beställt den på Charlotte Tilburys hemsida. Om den finns någon annanstans så kommer jag länka den här nere med reklamlänk. Annars så får ni köpa den bara på Charlotte Tilburys hemsida. Och när man köpte den här så fick man en liten låda på köpet. Och jag vet inte om det är så hela tiden, jag tror inte det. Utan det var för att jag beställde den på lanseringsdagen. För det första så är det en jättefin låda. Jag tror inte att den är exakt likadan som förra året, men den kan vara det. Men det här är i alla fall Charlotte Tilburys adventskalender. Och den är så himla fin, den här kan man ju absolut ta kvar. Ni som minns ifrån förra året så kom en setting spray sönder i min, så att den liksom förstörde hela den här kartongen. Men i år så ska jag faktiskt ta kvar den här, för jag tycker att den är jättefin. Men innan jag öppnar den här, den är inte billig. Den är inte billig, men man fick en jättefin gåva. För det första, jag har redan öppnat den här och redan kikat på den här. För det första, det stora man fick, så fick jag en ögonskuggspalett. Det här är inte en tillfällig ögonskuggspalett som bara är till, alltså, i någon budgetförpackning och någon slag bara för att de utfyller, utan det här är en riktig Charlotte Tilbury med deras vanliga formula. Och det här är Instant Eye Palette, Smoky Eyes Are Forever. Och det är en, vad ska man säga, det är tre stycken paletter i en, eller vad man ska säga, fyra stycken paletter i en. Så här ser den ut. Och det är som sagt deras vanliga, lyxiga förpackning. Samma tyngd, samma allting. Och det är då helt enkelt tänkt att det ska vara en väldigt ljus nude här, en lite grönare, en varmare och en mer smoky. Och den är, det står helt enkelt Love Eyes, Power Eyes, Happy Eyes och Confident Eyes. Superfin, och den där är jag så himla taggad på. Den ska jag absolut behålla till mig själv. Sen fick jag också en liten ögonskuggspensel som ser jättetrevlig ut. Även om den är kort så är den jättemjuk och ser ut att vara en perfekt crease-pensel. Och sen fick jag två stycken deluxe-prover. Det är deras matta läppstift i Pillow Talk som är deras bästsäljare. Och sen är deras Magic Cream Light. Och de här sizerna, den här är inte jättestor, bara 5 ml. Men läppstiftet är alltså en det är ett läppstift, inget bara litet plutt eller plutt som man har fått, utan det här är det. Och den här brukar man få i adventskalendrar, så jag är jätteglad att jag fick det som ett extra deluxe sample. Så det kommer jag absolut att behålla, jag är jätteglad för det. Jag älskar Charlotte Tilbury, jag har pratat om Charlotte Tilbury på min kanal massor av gånger. Jag vet inte riktigt när jag gjorde mina Charlotte Tilbury videor på kanalen. Alltså jag har testat ett fullt ansikte med Charlotte Tilbury, jag öppnade deras adventskalender förra året. Och jag har gjort flera stycken sådana här där Charlotte Tilbury produkter är med, men inte i huvudfokuset. Om man söker här på YouTube med Margareta Grass Charlotte Tilbury så kommer ni säkert få upp det. Men nu ska vi prata om den här. Om ni inte vet vem jag är då så heter jag Margareta. Året runt jag gör massor av skönhetscontent. Och idag ska vi öppna Charlotte Tilburys adventskalender. Jag har en sminkning på mig som jag har spelat in till min medlemskap. Så om du tycker om min kanal och vill stötta mig, så kan man för 49 kronor i månaden bli medlem på min kanal. Det finns en länk både i beskrivningen och bredvid prenumerationsknappen här nere, där du kan bli medlem på min kanal, betala en jätteliten summa, och då får man extra content och lite andra förmåner. Och idag har jag spelat in månadens sådan video, så den finns nog uppe kanske när ni ser den här. Men nu ska vi öppna Charlotte Tilburys adventskalender. Och jag börjar med den översta luckan. De är inte numrerade. Jag börjar med den översta luckan. Slänger iväg silkespappret och stoppar in den här igen. Åh, det är en kräm. Eller en primer, jag tror Wonder Primer kanske. Nej, vi har fått deras Multi Miracle Glow Cleanser, Mask och Balm. Den tror jag inte att vi fick förra året. Det här är alltså en multiprodukt som går att använda liksom antingen bara för att rengöra huden och skölja av, eller låta den ligga lite grann som en mask och skölja av, eller balm. Och jag antar att det är för att den verkligen löser upp makeup, solskydd etc. Superspännande, det var alltså första. Och det här är 15 ml. Charlotte Tilbury är verkligen ett lyxmärke. Så produkterna i sig är väldigt dyra. Åh, kolla i den här, så är det liksom min egen. Jag ska ha kvar den här så jag slänger ut innehållet. Men det här är en av mina favoritprodukter ifrån Charlotte Tilbury faktiskt. Och det är deras Magic Serum Crystal Elixir. Det är ett lystgivande och återfuktande serum. Skitdyrt, jag har köpt en fullstorlek efter förra årets. Skittrevlig. Det som jag älskar med den allra mest är att ta den här och en typ dagkräm. Alltså jag har ju använt deras Magic då, men jag kan tänka mig att den där light-varianten som jag fick där som prov tillsammans med den här
i, med en fulltäckande foundation så får man en jättefin lyster och mycket täckning fortfarande. Skittrevlig. Och det här är 8 ml, vilket är ganska mycket för ett serum. I lucka nummer 3. Oh nej, we did not! Det här är min favorit och den är snart slut! Vi har fått en fullstorlek Beauty Light Wand i Spotlight. Och jag har den här och den är på riktigt snart slut. Så mycket älskar jag den här. Det är en av de mest fina, lystergivande men inget glitter highlighter på marknaden. Alltså den är så fin. Den har en jättebra applikator som är öppna och stängd på det här sättet. Helt fantastisk. Älskar den här så himla bra. Jag kan säga att alla produkter i den här som inte jag själv ska behålla, och jag har nog antagligen de flesta, de ska vi min vän Felicia. Ni känner henne på Instagram som Brow Felicia. De ska hon få mig, för att hon har testat väldigt lite från Charlotte Tilbury. Så jag sa det, men du bubbis, när jag öppnat den på min kanal, du får innehållet. Och det vill hon gärna ha. Så jag ska kolla om hon vill ha den här, annars kommer jag behålla den här som en backup. För jag älskar highlighten. 4 menar jag. I lucka nummer 4 så har vi fått deras Goddess Skin Clay Mask. Det här är faktiskt en av få saker från Charlotte Tilbury som jag inte tyckte jättemycket om. Alltså den är... det är en ganska traditionell clay mask som ska, du vet, djuprengöra, exfoliera lite och så. Jag älskade inte, jag tyckte inte att det gjordes jättemycket. Den torkade inte ut min hud, eller typ kändes jobbig eller obekväm eller så. Men den gjorde inte heller så himla mycket. Som jag ska vara ärlig, I wasn't super impressed. Lucka nummer 5. Åh! Vi har fått deras Legendary Lashes Volume Mascara. Förra året så fick vi Pillow Talk Lashes, där den pratade om att jag tyckte väldigt mycket om. Och det här är deras volym mascara. Har inte testat den, superroligt. Jag gillar att testa mascara, jag tycker att det är ett ganska givet alternativ i alla adventskalendrar. För att de flesta använder mascara, inte alla kanske, men de flesta som köper en adventskalender har nog mascara i sin rutin liksom. Nu är det lucka nummer 6 och vi är halvvägs igenom den här adventskalendern. Och det här är Wonder Glow, deras Soft Focus Beauty Glow Primer. Superhärlig, lystergivande, utslätande utan att lägga sig som en hinna. Supermycket glow, supermycket fukt, skitbra. Superdryg, man behöver jättelite. Så den här storleken som är 15 ml kommer att räcka forever. Och det är ganska, det är den här storleken på 15 ml som hon kör, Charlotte Tilbury, så jag förstår att det är med. Men jag är fortfarande i chock över att vi har fått en full size på den där. Vi får se om det är någon mer full size i den här. Nu har vi kommit halvvägs. I lucka nummer, ja vad det då blir, 7, så har vi fått en kajal eller läpppenna. Vi har fått en Walk of No Shame eyeliner. Och den här är brun, och det älskar jag, den är typ rödbrun. Jättefin penna. Blendable och long lasting. Superkul med en eyeliner som inte är svart. Jag tror att vi allihopa har en svart eyeliner. We don't need any more. I nästa är det också en penna. Den är onödigt stor för ganska lite innehåll. Åh, de här är så fina. Där är Color Chameleon. Jag har några sedan tidigare. Det här är Pillow Talk. Jag tror att jag har Pillow Talk. Det är alltså en krämskugga. Som är den här, just den här är lite pärlemo, rosa, perfekt som en all over lid. Jag tror verkligen att Felicia kommer att passa superfint i den här färgen. För att det här är inte en typ av produkt som jag använder varje dag, för att jag gillar väldigt mycket ögonsmink eller inget alls. Medans Felicia är mer, alltså hon gillar också mycket smink tror jag, men hon är mer, vill att det ska kanske vara lite mer enkelt och gå fort men ändå vara väldigt snyggt. Och jag tror att hon skulle passa jättesnyggt i den här färgen. I love that for us. Really do. We have 4 left. Oh, vi har fått ett full size lipstick. Det är säkert Pillow Talk. Pillow Talk i 2 medium. Vi har fått den mörkare Pillow Talken. Gud vad roligt. Jag har original Pillow Talk, men inte den mörkare. Gud, den här är så fin. Den här kommer Felicia inte att få, för att jag älskar den i medium. Pillow Talk är superfin och det här är en full size lipstick. Exciting! Och här har vi läpppenna. Och då är det här Lip Sheet i deras, hur ska vi se, Pillow Talk 2 medium. Så den här ska matcha då läppstiftet. Jättekul tycker jag att de har gått upp till Pillow Talk 2 medium då. För att jag tror att ett av de flesta av oss kanske har Pillow Talk för det här laget. Plus att medium 2 kommer komplettera ännu mer hudtoner. So that's really nice. Och i de 2 sista då.
Och vi har såklart Magic Cream som är Charlotte Tilbury's liksom, it's the creme de la creme. It's really nice. Alltså det här är en jättehärlig tjock återfuktande kräm som är otroligt härlig under makeup. Den är dyr som satan, men otroligt bra. Jag vet inte om jag skulle betala full size priset, men jag verkligen älskat den här storleken. Och i sista luckan så har vi shifting sprayen. Och det är samma som förra året, det var också i den här luckan som som vi gick sönder. Det här är Airbrush Flawless Setting Spray. Och jag har redan den här i full storlek. Tycker jättemycket om den, det är en sån här setting spray som verkligen, man märker jättestor skillnad om man har använt den eller inte. Så I like that. Kalendern i sig är inte speciellt billig. Det är en kul mix mellan krämer till ansiktet etc. Mycket smink, bra storlekar tycker jag. Resestorlekarna känns inte som BB-storlekar. Det är lite två stycken, det är tre stycken full size produkter. Läpppennan, eyeliner kan man väl se som full size också. För att de är så pass stora. Men jag tycker att det här är en jättetrevlig kalender. Så det här tycker jag att de gjorde riktigt riktigt bra. Och jag då som fick ögonskuggspaletten med när jag beställde min kalender kan ju inte klaga. Inte alls faktiskt. Vad tyckte ni om Charlotte Tilbury's adventskalender 2021? Jag tyckte att den var jättebra. Vill man testa Charlotte Tilbury så är det här ett jättebra ställe att börja på. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Glöm inte bort att du också kan bli medlem på kanalen. Det betyder jättemycket för mig. Och sen så ska jag nu ta min Celsius och gå på fest. Ha det så bra. Hejdå!